Nu är sommaren slut. Inga mygg mer. Ingen risk för att bli bränd av solen. Inga maneter. Inga brännässlor. Ingen gräsklippning. Tack och lov, nu är det höst. Och en ny säsong med Låt kameran gå. Festliga fadeser och lustiga linslöss. Vi börjar till helgen här på TV3. Vi ses då. Ha det!